I min förra video pratade jag om vår vilja, vår fria vilja och vår framlockade vilja. De flesta människor bryr sig inte om deras preferenser och smaker kallas fri vilja eller inte. Deras preferenser är vad de kallar för vilja och de är tillfredsställda med det. De ser inte opartiskhet som ett steg mot frihet, men som att göra våld på sin egen vilja. Dessutom har de svårt att inse eller begripa att andra människor inte delar deras smaker och preferenser. De tror att människor är mer lika varandra än de faktiskt är, och att olikheter beror på kultur, fostran, ras, evolutionära misstag eller avsiktliga val av ondska. Därför gör människor misstag när de försöker fixa allt till förmån för sin egen partiskhet och strävar i omöjliga riktningar. Det är precis det här som är problemet med partiskhet. Att den inte är universell eller gäller alla människor. Den här nivån, natur, existerar för att orsaka rörelse hos arten och förhindra stagnering. Men då frid för de flesta människor innebär friden i den nuvarande ställningen, upplevs rörelse som hotfullt. Den här nivån är en form av krig där människors inneboende begär och önskningar slår sig med varandra. Och det innebär att ingen någonsin kan förverkliga sina önskningar över en längre tid. För alla andra önskningar, förutom ett fåtal likasinnade, är emot den. Kulturell hypnos kan bara bära en partiskhet eller idé bland massorna under en begränsad tid innan den faller samman. Ett samhälle eller ideal kan inte konstrueras på partiskhet. Det måste konstrueras på det som är gemensamt för alla människor. Den universella människan. Och den universella människan, det som är gemensamt för alla, finner vi inte på den här nivån. Den finner vi bara här. Vad vi har här och varför detta är vad som på riktigt kan kallas vilja är vår gemensamma djupaste existens. Det är här vi finner vad vi verkligen är och vad det är vi egentligen vill. Alla preferenser söker i grunden samma slutgiltiga mål men går olika vägar för att nå det. När vi kan identifiera detta kan vi även förstå varför vi hör hemma här och inte här. Varför vi bara kan åstadkomma vårt mest önskvärda mål här och inte här. Så vad är det vi är och vad är det vi verkligen vill? Vi ska ta och undersöka de här frågorna. Men först vill jag säga något mer om nivån här, eftersom den riktiga stora kampen pågår här. Det finns människor som inte tror att det här existerar och naturligtvis inte heller det här. De tror att orsaken till alla problem ligger här och att alla kan formas till samma människa om de bara växer upp rätt med samma normer i samma typ av miljö. Detta är vad praktiskt taget alla materiella ideologier försöker göra, även de som kallar sig andliga eller religiösa. De försöker lösa alla problem genom att fixa symptomen här och inte orsaken som vi finner här. Om en ideologi eller religion lägger tonvikt på detta, då är den materiell och blind och strävar i en omöjlig riktning. Då blir den själv en del av problemet. Och framförallt blir den partisk då någons preferens styr den. Det verkar som det är svårt för människor att erkänna skillnader mellan människor. Och även när de kan se att människor är olika, har de fortfarande svårt att förstå eller se precis hur olika människor faktiskt är. Huruvida detta motstånd härrör från vägran att se eftersom det går emot ideologiska ändamål, eller om det beror på dålig uppmärksamhet och brist på rätt erfarenheter, är svårt att säga. Även för mig tog det tid att se skillnaden i natur. När jag växte upp kunde jag se en rätt tydlig skillnad mellan mig själv och mina föräldrar och mor- och farföräldrar. Men jag visste inte om skillnaden berodde på generationsskillnad, det vill säga kulturskillnad, eller i att jag fortfarande var ung och de var vuxna. Eller om jag helt enkelt representerade evolutionens framfart mot en mer intellektuell och kreativ människa. Att skillnad låg i ung och vuxen tog jag aldrig särskilt seriöst. Jag visste intuitivt att jag skulle bli annorlunda som vuxen och inte syssla med yrkesfiske som tidigare generationer i min släkt. Kultur eller generationsskillnad övervägde jag längre, men även det kändes felaktigt. Jag kunde helt enkelt inte se mig själv vara som mina farföräldrar, även om jag varit född i deras generation. Jag hade även svårt att se dem vara som jag, om de vore unga idag. Evolution verkade vara den starkaste förklaringen.
Jag tyckte mina föräldrar och andra äldre var som dinosaurier. Tunga, stora, fysiska, men med väldigt lite intellektuell eller kreativ eller icke-konventionell kapacitet. Inget intresse i stora frågor, i nymodigheter eller i problematisering. Jag trodde att alla vi barn i min generation var smartare och mer utvecklade. Att vi skulle bli intressantare, skönare och inte upprepa tidigare generationers misstag. Naturligtvis fanns det skillnader mellan mig och andra barndomskompisar. Men barn är ändå mer lika varandra än vad vuxna är. Men när jag nådde övre tonåren började någonting hända. Flera kompisar och andra ungdomar i min generation började bli förvånansvärt klyschiga. Och det bara fortsatte. De blev religiösa fanatiker, politiska galningar, drogentusiastiska hippies, nazister, huliganer, trångsynta morsor, pryda moralmänniskor, stelt konventionella knegare och så vidare. Folk rättade sig in i ett mönster som var likadant som tidigare generationer. Vår generation var inte en evolution. Den var samma som alla andra generationer. Och när jag säger alla andra generationer så menar jag alla andra generationer. Och det var efter gymnasiet, när jag studerade på en annan plats i Sverige, där jag även träffade människor som var födda utomlands, så jag började känna igen återkommande typer. Folk som påminde om människor jag träffat tidigare i livet, trots att deras miljö varit annorlunda. Jag började förstå att människor helt enkelt var vajrade olika i deras hjärnor. Från det ögonblick människor föds är de redan, så att säga, programmerade, vajrade till att ha vissa tendenser och talanger och smaker. Det är vad människor inte förstår. Och dessa programmeringar har inget att göra med gener eller föräldrars programmeringar. Om barn har samma vajring som sina föräldrar är det enbart en olyckshändelse. Särskilda kvaliteter kan inte ärvas hos människor som hos djur. Därför är studerandet av psykosylomorfismer eller människotyper en viktig del i tidlös utbildning. I början var jag inte säker på om det var helt nödvändigt, eftersom jag antog att människor kunde se människors olikheter och inneboende partiskhet av sig själva. Att bara konceptet med typer var tillräckligt utan att behöva redogöra för typerna. Specifika klassificeringar leder nämligen lätt till fördomar och begränsning i tolkningar av individer. Detta har varit ett problem med alla andra typologier. Det och problemet med att de aldrig riktigt beskrivit människor begripligt eller särskilt användbart. Men med mer erfarenhet har jag insett att utan en typologi kan människor inte se hur natur eller partiskhet verkligen fungerar. De tror att fostran och kultur ligger bakom allt. Eller använder sig av det tröttsamma och felaktiga darwinistiska tänkandet att det som avviker från dem själva och deras preferenser är ett tecken på evolutionära misstag. Faktum är att utan kunskap om typer kan inte en riktig uppdaterad evolutionsteori verkligen begripas. Och typer, precis som arter, går emot den förlegade darwinistiska evolutionsteorin. Min kunskap om typer ökar även förståelsen om verkligheten och dess tidlösa konfigurering. Det är ett väsentligt inslag i metafysik. Den programmerade partiskheten är den mest grundläggande och motståndskraftiga när det gäller att vilja eller kunna förändras. Den gör motstånd mot självifrågasättande. Utan en redogörelse av typernas natur går det inte heller att begripa människors syften. Varför de är annorlunda och varför detta är bra. Att beskriva typer har blivit nödvändigt och jag insåg att människor ändå placerar folk i fack och har fördomar. Skillnaden är att med en sanningsenlig beskrivning eller teori om typer får vi en bredare och mer verklighetsförankrad och konstruktiv syn på människor än att de bara är begränsade till 2 kön, till ung och gammal, till ideologisk vän och fiende eller till rasifiering. Oavsett vilken världsbild en människa har placerar den människor i fack och kategorier. Vad vi vill är inte att upphöra med kategorier, men att upptäcka de kategorier som bäst överensstämmer med verkligheten. I min nästa video ska jag dock inte tala om typer. Jag ska tala om universella människan, vad vi alla har gemensamt, och undersöka frågan om vårt riktiga jag.